Nu har vi kört den här kvällen till ända och som jag har sagt innan, det har varit fullt med folk. Alla har minglat runt, ätit, druckit, lyssnat på fantastiska föreläsare, artister, alla utställare som har varit så generösa. Vinster, någon cyklade härifrån med en cykel. Och hon var redo med cykelbyxor och allting. Johanna, du var med i modevisningen. Hur var det? Ja, det var ju fantastiskt. Vilka läckra kläder måste jag börja med att säga. Ja, men det är ju roligt att visa alla olika kategorier där de kan känna och veta, som till exempel här på Scandic och Triangeln, då kan de gå och köpa det sen. Ja. Så det blir mer naturligt liksom. Ja. Inte att det blir jättevackra festklänningar som är ouppnåbara liksom, utan här kan de gå in och handla sen på Triangeln. Ja. Så det är så roligt. Ja. Och då, alltså det är ju underbart. Alltså nästa år ska jag inte gå, för då ska jag sitta där. Och ska jag med lotter och allt, för liksom det är så trevligt. Så det är otroligt uppskattat. Och som jag sa här förut ikväll, att jag som har varit runt på olika event med Women in Red-galan runt om, så är det här väldigt, väldigt speciellt. För du gör ju allt och mer därtill. Liksom. Jag är en sån eldsjäl för 2,6-miljonersklubben som är producent, projektledare, konferensier, dragit hem hela galan. Det är inte mänskligt. Man kan inte göra det. Plus ditt eget jobb med hälsoresor, konsult och ja, Gud vet allt. Så jag vet inte vad hon går på faktiskt. Hälsokost? Ja. Hälsokost, ja. Ja, nej, men det är så otroligt inspirerande. Så att all eloge skulle jag säga till dig, Kristina, som har dragit hem det. Det är sånt jobb. Enormt jobb. Tack söta. Ja. Och så kul att du kom och får ha proffs med. Ja. Det var ju du och Sweden Model som verkligen gled fram läckert här på catwalken. Ni ska bara få se sen. Vad roligt. Oj, oj, oj. Ja, ni är inte lika så, lite så nu. Allt är tjusig. Och mycket hjärta har det varit här ikväll. Föredragshållarna, Lasse Gustafsson, Renata Klumska. Denna, hon är ju en kvinna utav världsrang. Snackar om att ha kapacitet. Hon är helt otrolig. Underbar kväll. Vi känner väl oss nöjda. Ja. Tack för oss. Tack.